dans. Det här är inte så mycket om man tänker på hur mycket ni spelade in. Vad säger du? Nu går ni upp i partiet i ledningen. Var exakt bland partitopparna kan ni förknippa med rasism och främlingsfientlighet i det ni fick fram i den råda kameran? Ja, vi har ju ungdomsförbundets ordförande till exempel som sjunger glatt med vit maktmusik. Ultimaturlig-låten här. Ultimaturlig-låten och även inte... inte nej, ultimaturlig inte vit makt. Det sa vi. De har ju vit maktmusik. Det får ju ett antal fyrdom till exempel, svensk ja, ungdom. Textinnehållet, var det rasistiskt? Ja, det, alltså det, om alltså det är rasistiskt, det, men lyssna nu lite här. Ja. Om det är rasistiskt eller inte, det får ju andra bedöma. Vi bara visar att ja, det här såg vi. Ja, du sa ja. Ma pas tout
Borra borra vill hitta hitta en fin. Borra borra kommer med sig din. Borra borra utgångsvara. Borra borra först till först med kamen. برا برا ما قاعد للسعادة ولا أزهر برا برا ما قاعدوا سكتوا الطيور برا برا ما قاعد للنهار غير الزمار برا برا نحن جنة نعمل.